först hälla i vatten. Sen... Ja, det ser ut som spökvatten. Eller så som vanlig mjölk. Vad stod det mer? Hårstrå. Okej. Mm, vad var det mer? Saliv. Jag klarar nästan inte av att se det. Lukas! Vad ska man sända med det här då? Trött du blev. Just det. Det är lite här också. Hörru, du, jag vill prata med dig fort. Jag måste verkligen säga en sak. Vad är det? Ja, ni har en bild av mig när jag var liten där uppe. Ja, en bild på dig själv. Vi måste lösa det här nu och snabbt. Har du fixat mjölken? Ja, jag har skaffat det. Det var svinäckligt. Okej, du letar i källaren. Jag letar här. I huset. Okej, bra. Då hörs vi. Bra. Okej, jag sticker hem till min halsduk. Vad är det? Lukas. Okej, okay. Vad ska man lägga?